Annika Ökvist från Socialstyrelsen. Det här lär vara första gången du är på socialchefsdagarna. Jo, faktiskt. Det är första gången som jag är här. Det är det? Ja. Ja. Vad har du fått för intryck hittills? Jag tycker att det har varit en väldigt bra konferens. Jag märker att det är lite högre nivå än vad jag kan tycka ibland att det är på konferenser. Jag märker också av det på deltagandet. Jag märker att folk är lite mera på i seminarierna, ställer en del mycket frågor. Det är fullt ända fram till sista seminariet och så. Så jag märker att det här är en angelägen konferens för deltagarna. Du jobbar ju på Socialstyrelsen. Vad har det här, den här konferensen för betydelse för er? Eller vad är det som gör att ni åker hit? För oss är det ju väldigt viktigt att veta vad det är som rör sig i kommunerna. Vilka frågor är det som huvudmännen brottas med och kanske klarar väldigt bra. Det kommer ju också upp goda exempel på sådana här konferenser. Så det är för oss en viktig temperaturmätare, kan man säga. Sen är det viktigt också för oss att träffa folk och prata med folk. Många som är här deltar i våra referensgrupper och våra projekt. Så det här är också ett sätt för oss att fortsätta knyta de kontakterna. Mm. Ni raggar folk här också för projektgrupper kanske? Ja, alltså inte kanske så planerat, men att det blir ju så. Ja. Därför att man hör om folk som gör viktiga saker och man får tips och idéer. Okej. Åsa Regner, pratade ju om översynen av socialtjänstlagen. Har du några särskilda önskemål som du skulle vilja skicka med till en sån översyn? Ja, jag ser att det är väldigt angeläget om att vi gör den här översynen, så som många säger här idag och igår, att den är ju en gammal lag som har lappats och lagats. Men jag tycker att det är viktigt att vi i den här översynen ändå värnar helhetssynen på individen och familjen. Och att vi inte splittrar upp det för mycket. Det tycker jag är en viktig sak att ha med i översynen. Nu är vi ju snart i halvtid på socialchefsdagarna. Är det något som har särskilt betytt för dig? Alltså någon programpunkt som har varit särskilt betydelsefull? Ja. Det är flera programpunkter som har varit betydelsefulla på olika sätt. Jag tycker att den här idag som var från Skottland, den var lite skakande om sexuell exploateringen och där jag väckte en del frågor för mig. Hur ser det ut i Sverige? Är vi bara naiva eller är det så att vi har ett väldigt annorlunda samhällssystem? Det är en sån här fråga som jag tar med mig och ska tänka lite mer på. Tack så mycket.